Idag finns det säkert 400 eller fler kommuner och myndigheter. Och gemensamt för dem är att de ska leverera tjänst till oss medborgare. Det var tidigare ett fysiskt möte som det skedde genom. Idag är det en digital tjänst. Och då har spelplanen delvis ändrats. Då måste man bli proffs på samordning. Och man måste få ner ledtiden från idé till produktion. Och därifrån kan man teknologiskt gå till vår containerplattform för att ha en säker och stabil lösning. Har man de lösningarna på plats, då är det mycket lättare att fatta beslutet om det här ska manageras i ett lokalt datacenter, i det publika molnet eller kanske allra helst i det lokala regionala molnleverantören som kan vara Tieto Euro. Men det finns många kunder som har anammat containers och i vårt fall OpenShift. Det som är gemensamt för dem är att de har förstått att containers är framtiden. Å ena sidan är det en teknologi, men det stora värdet finns i att man ändrar sättet att arbeta. Man moderniserar sättet att arbeta, lägger på moderna processer på det. Det i sin tur skapar en innovationskraft eller man går från idé till produktion mycket snabbare. Det jag tar med mig det är framförallt att man ska vara transparent och att ensam är inte stark. Det finns ett fantastiskt ekosystem av strategiska samarbetspartners och när vi tillsammans jobbar med en tydlig målbild gentemot kund då upplever man alltid att det är ett större värde. Så då får det bli transparens och ensam är inte stark.